Ja, kära vänner. Trycket ökar. Hettan stiger. Temperaturen närmar sig kokpunkten. Det är mycket som syns vid horisonten. Som har bäring på Sverige. Det kan ingen ta miste på. Vi skriver den 5 juli 2021. Och minsann, då är det dags för ett måndagsmys med darpstämning. Ja, det är minsann märkliga tider. Och varmt, det är det. Definitivt. Det kanske inte är så märkligt. Greta har förklaringen. Det är klimatuppvärmningen som gör att solen strålar ut så mycket energi just nu. Det är själva poängen. Och i USA så börjar vi. Och där har president underlivsporslin naturligtvis läget under full kontroll. Förvisso så har han nog, men inte han, läget under full kontroll. Det kan vi väl vara rätt så säkra på. Och så här inför nationaldagen som var igår, så ja, då hade han ju fullständig kontroll. Så han sa att han tänkte inte svara på några negativa frågor. Ja, nej, men vi säger väl det då sådär. Alltså det är kanske inte så seriöst. Alla som har röstat på honom måste känna att det var väldigt lyckat val det här. Alltså det blev bra helt enkelt. Och, men för all del, han gör vad han ska för att motverka den djupa staten. Och ingen annan ska kunna få skulden för det, helt enkelt. Det blev ju en rätt så kraftig hackerattack här förleden då, häromdagen. Och ja, det är massor med företag som blir lidande. Inte minst svenska Konsum. Dock inte i Värmland eller på Gotland. Det var virusskyddat där. Man hade tagit mycket vaccin. Så. Ja, jag vet inte. Vad ska vi säga? Men den som har skulden, det är naturligtvis de ryska hackarna i vanlig ordning. Det är Fancy Bear och Cozy Bear och de här. Ja, i vanlig ordning. Men ja, det där tror jag vi har rätt ut. Och de som fortfarande inte förstår, de förstår fortfarande inte det här. Och då får vi fortsätta helt enkelt till de förstår det här själva. Och det, ja, som alla ser, det tar ju lite tid helt enkelt. Ja. Trollen är ju som de är nu, och nu är de ju så att säga lite på hugget här, och det finns ju massor med obskyra förklaringar i de här YV1-kulisserna. Det är ju så. Det är ju, ja, det är ju inte bara det här med att det moderna kriget består av 80% informationshantering. Nej, 15% ekonomi och 5% kinetisk militär verksamhet, eller kanske ännu mindre av det sista och mer av det första. Helt enkelt. Vi har ju pekat på det här rätt så mycket. Det är svårt med många människor som vill hålla fast vid sina föreställningar och tro att det här beror på helt andra saker. Allt ifrån Satan till jag vet inte vad. Saken är nu en gång den att de här faktorerna före moderna kriget, de är vad som gäller helt enkelt. Och det märkliga med de faktorerna, vet du vad det är? De kan faktiskt existera utan de här obskyra, yviga, svängiga förklaringarna som saknar fasta juridiska parter, individer som har begått handlingar genom olika förlopp, nyttotagare som faktiskt är de som har tjänat på utfallet av de här förloppen. Det är konstigt. Men som sagt, de vill inte veta av det, och det kan ju finnas skäl till det naturligtvis. Och ja, varför står alltid Kent Werne och pratar om de här? Att Elvis lever och månen är gjord av ost och jorden är platt och så vidare. Vem kan det vara som har nytta av den typen av verksamhet? Det här IT-strulet tvingade hundratals Coop-butiker att hålla stängt under lördagen, och det kan man ju tycka vad man vill om hit eller dit, men man kan ju konstatera det att
om det här nu en gång ska saneras, det här systemet, och det ska finnas liksom en kontinuitet i livsmedelsförsörjningen, den möjliga livsmedelsförsörjningen, ja, då kan vi väl konstatera då att då bör man ju säkerställa den del som så att säga i alla fall möjlig att göra någonting åt, eller inte så lika korrumperad möjligen. Och ja, det kanske är så att Coop faktiskt är lättare att hantera så, och det är i alla fall inte svårt att tänka sig att det kan vara så. Så kan vi ju säga i alla fall. Jaha, och det kommer ju att hända någonting, det förstår alla. Och ja, det är en massa olika företag som blir utsatta för det här, en internationell hackerattack. Och ja, vem är det som brukar göra hackerattacker i de här sammanhangen? Det är vad det är, helt enkelt. Det är inte så mycket att be för, det är mycket. ABB uppges planera avknoppning av elbilsladdningsverksamheten, och den där är ju intressant, och den sitter ju kopplad till den här energiministern i USA då, Jennifer Granholm, som gjorde ett videoklipp för många år sedan, jag tror det var 2011, med Maud Olofsson. Då kan vi väl säga så här att Maud och hon har nog haft det här för ögonen länge, och dessutom är det så här med all sannolikhet att någon har sett till att det här har varit i säck innan det kommer på sig. Även när det gäller hennes utnämning till energiminister. Det där är alldeles för uppenbart för att vara det minsta trovärdigt faktiskt. Det där är en fråga om ren opinionsbildning. Det är en fråga om optiken. Det är en fråga om att människor ska se vad det är som händer. Så att människor ska förstå vad det är som sker i det här. ABB uppges planera alltså en avknoppning av elbilsladdningsverksamheten, och det passar ju alldeles utmärkt just nu. Faktiskt. Det här med elbilar är vad det är också dessutom, ovanpå allt annat. Jaha, det är IT-attacken bakom Coops kassahaveri som har dominerat helgen i det här, och vi har väl inte egentligen, det är inte så mycket att säga om det egentligen, det är bara att konstatera det att livsmedelsförsörjningen, ja, säkerheten för den, den är noll, och alla kan se det nu, och man får väl nästan misstänka att någon hade tänkt till här helt enkelt. Sverige är i märket i så många olika sammanhang nu, så det är, ja, det är bara vad det är helt enkelt, och vi, det finns inte så mycket mer att tillägga i de delarna. Det är liksom inte särskilt spännande om vi uttrycker det som så. När man, ja vad ska man säga, den som är ny ambassadör i Tyskland för USA är dessutom ordförande för ett universitet som betalade Joe Biden nästan $1 miljon, och nu är det jättesvettigt här, kan jag bara meddela den mån ni inte redan ser det. Och det är väl, ja, jag vet inte hur mycket optik det behövs, men det är ju rätt uppenbart alltså, sådär. Men det måste malas på ett A till för att folk ska förstå. De kommer inte göra någonting med mindre. Det är Stockholmsbyråkratiskt så det räcker, och det måste exponeras. Ja, det är tråkig historia för de globala företagen. De ska få en massa skatt på sig då, företagsskatt, och det kan man ju säga är ungefär 130 länder som har gått med på, och ja, en global minimibolagsskatt, och det kan man ju så att säga, det gäller översynen av internationella skatteregler, och de här globala företagen har ju som sagt, de har ju liksom inga nationella lojaliteter på det sättet, och det i sin tur innebär ju då att jag svettas ännu mer här nu. Det är svårt för länder att komma åt de här. De här flyttar ju bara sina tillgångar hit och dit och använder sig av skatteparadis och så vidare, och det går aldrig att ha någon koll på det här. Det har aldrig gått förut, och det kommer att gå numera. Men det är ju ett visst förarbete innan man kommer till en situation där man klarar av att hantera det här. Så enkelt är det också. Ja, vi har alltid tyckt det är trevligt med ja, ryska
uttalanden i olika sammanhang, och vita hjälmarna, de tänker att de ska göra en kemisk attack i Idlib. Det har vi hört förut, och det har gått, varje gång man har sagt så, så har det inte blivit någonting, och det verkar ju precis som att överraskningsmomentet, det är väl lite sådär va, lite älgäst helt enkelt. Och jag vet inte, blir det Nobelpris eller blir det en Oscars eller vad kan det bli för någonting av det där? Det är lite oklart fortfarande, men någonting blir det väl. I alla fall något svenskt kanske. Kim Jong-un, han tänker hänga ihop med Kina, och man tänker ta det här samarbetet till en ny nivå, och trots då coronavirusutmaningar, och det var väl oväntat kanske, eller inte så mycket alls, nej. Det var ju inte det, och jag vet inte, det är inte så många andra som, det här är ju egentligen bara att sitta och pussla ihop nu, det är ju liksom inte mer än så, det är ju liksom rätt öppet och optiken är ju hyfsat klar, det är väl mer att det där, det måste liksom komma till några sådana avgörande punkter, det har ju kommit också, och mer kommer vi om det senare här, eller kommer vi prata om det lite senare, och Jeff Bezos kliver ner från Amazon. Amazon, vet vi vad det är för någonting? Amazons molnverksamhet, vad den sitter ihop med för någonting. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Han kliver ner därifrån efter 27 år då i det här. Och då är det dags för spelväxling, det kan vi vara helt säkra på. Och mycket kommer att bli väldigt klart, och det går väldigt snabbt nu med det här, och det är ju liksom inte mycket att orda om längre egentligen. Det är väl mer att de här, etablissemanget nu inte riktigt, det är så här är det väl egentligen då. Man kan säga så här att de agerar ju på så här kommando under stackeltryck då. Så det blir ju liksom, man bedömer alltså att den allmänna opinionen är inte riktigt färdig för att bryta igenom det här med en större vattendelare än, utan det får malas på lite här nu så folk faktiskt förstår. Lukashenko säger att Vitryssland har rökt ut då utlandsuppbackade terroristceller som sovceller då, sådana här som är under, de kan agera på kommando då, om man säger sådär, och uppenbarligen är väl fallet är att de här har övervakats under väldigt lång tid, och uppenbart är också att tidigare har Ericsson stått för övervakningen åt Lukashenko. Det är uppenbarligen inte längre fallet på samma vis. Så är det också, och det kan man ju kanske tycka är lite anmärkningsvärt. Och naturligtvis, på tal om Ericsson, så stänger då Vitryssland gränsen mot Ukraina, och Ukraina och Ericsson, det är ju en gammal historia som vi kanske inte behöver ta upp, och vi har återigen förmånen att få tillägga att vi tror att Ukraina har något intressant i sammanhanget Sverige att förmedla, och så kommer också bli fallet. Han Zelensky, han spelar här föredömligt naturligtvis, och som sig bör. Ingen kan klaga på någon annan egentligen. Det är Sveriges lagar är vad de är. Det svenska rättssystemet, det är vad det handlar om. Vi har sagt det här så många gånger så jag tror att jag håller på att få värmeslag. Men, vad är pengar och varför behöver vi en finansiella världens motsvarighet till Greta Thunberg? Alltså någon som ljuger så säger blå, eller hur fan man menar karln liksom. Ja, naturligtvis, det här är Grindvakten. Det är Andreas Jarenka. För de som inte har sett de här klippen med honom då, eller till exempel när jag pratar med honom, eller den korrespondens jag haft med honom i de här frågorna, så då kan ni väl ta och googla Andreas Jarenka eller Grindvakt på bloggen, så hittar ni det där. Och hur ska man förklara det här med skuldmättnad? Det kan man klara och förklara på ungefär 2 minuter och 30 sekunder tror jag det är. Och det finns ett klipp på det som är upp idag som ni kan titta på, och det är liksom inte jättesvårt det här. Och att
räntekomponentens närvaro skapade tillväxtkrav. Det är ju liksom en sån sak som till och med Täppas Fågelberg fattar alltså. Och det vill inte säga lite faktiskt då. Men nu har de i alla fall kommit så långt att med grindvaktandet att nu måste man ta upp vad som gäller i verkligheten. Nu måste man ta upp skuldmättnaden. Och därmed så kan vi väl säga så här att när etablissemanget väljer att adressera skuldmättnaden som den problemställningen som är gällande i de ekonomiska sammanhangen. Ja, då kan man ju säga så här att då kommer ju vi till ett läge där vi kan konstatera att då i så fall om det är skuldmättat då, för det kan det tydligen bli då numera, och skulle det efterkommande eller påföljande haveri som följer på skuldmätaren, skulle det möjligtvis finnas en ambition att dölja det här på något vis då för att inte framstå som en komplett jävla dåre som har låtit det här ske med vilje. Uppsåt. Skulle det kunna finnas sådana ambitioner, månntro? Och det kommer ju alltså en räcka med olika konsekvenser som en följd av det här ställningstagandet. Och inte för den aldrig så lilla, alltså det finns inte en möjlighet att jag tror att Andreas Jarenka gör det här frivilligt tillsammans med Carl Schlyter i en podd. Jag tror inte det. Nej. Och det man kan säga är väl kanske så här att det är väl kanske på så vis också att det här har varit stacklat rätt länge. På så vis. Alla kunnat se det. Alla kunnat se att han är en grindvakt. Och ja, på det här klippet, på YouTube-klippet med honom då, så är det ju faktiskt, så jag frågar till honom, blir det tjurigt på redaktionen om du tar upp det här då? Och nej, det blir ju liksom inget bra svar på det där. Och naturligtvis inte. Han förväntar det heller, så det är inte det. Men som sagt, det ligger en lång planering i botten på det här och det är ingen snack. Det är någon som har tänkt till väldigt, väldigt länge i det här sammanhanget. Ja, vi har som sagt den här lilla tillställningen på Alnö på lördag. Hjärtligt välkomna ni som har vägarna förbi naturligtvis. Och ja, det blir säkert någonting att minnas. Ja, i USA så har de ju en energiminister som heter Jennifer Granholm, och hon är ju väldigt speciell naturligtvis, och inte bara Andreas Jarenka efterlyser en finansvärldens Greta Thunberg, utan Jennifer Granholm, hon tillber också Greta Thunberg som sig bör då naturligtvis i de här sammanhangen, trots att hon är amerikansk energiminister, sitt svenska påbrå till trots. Och ja, det är så att det här, den här byggnaden som rasade den 24 juni i Miami, det är så att det beror på klimatförändringarna enligt Jenny eller Jennifer. Ja, men det är väl så kanske, eller så är det ju inte så. Det är ju det ena eller det andra, men man kan väl säga att det är rätt så tydligt nu vad som sker. Det är nog ingen som på allvar tror att hon tror att det där är någonting som hade med klimatet att göra. Faktiskt. Inte i någon form av meteorologiskt sammanhang i alla fall. Jaha, Rultqvist, han är orolig nu igen. Och i ett annat läge kan det vara statsaktörer som angriper, alltså inte bara Fancy Bear och Cozy Bear och de här gamla vanliga då som alltid håller på och angriper alla andra. Och jag vet inte riktigt. Det är ju som lite halvlatcho numera det här med att ska man ens, är det någonting man ska bry sig om vad de här säger egentligen nu? Jag vet inte, det börjar ju bli så att folk i alla fall förstår att det här spelar ju ingen roll vad man röstar på. Och den här jävla globalistfamiljen, den bestämmer ju allting i alla fall. Va? Så det, ja. Jag menar, om det var så att man trodde att någon inom det politiska skiktet skulle
kunna hantera den här situationen. Om man utomlands trodde det, då hade man ju så att säga sett till att backa upp det här ordentligt därifrån. Men det är naturligtvis, de förstår ju att ingen kommer över bron här i onödan. Det är fan Stockholmsbyråkratin, vaggan vi pratar om här alltså. Där kommer inga objudna pretendenter in, det kan man vara fan så säker på. Jaha, SJ bokar alla platser igen. Det är gravt oansvarigt, säger då massa olika människor och tycker det är för jävligt och tycker vi ska ha kvar covid-19 så länge som möjligt. Det är därför man numera kan kalla det här för covid-identitet, alltså covid-identitet. Och ja, har man ingen covid så har man ingen identitet alltså. Det är lite trevligt kanske. Sådär, och ja, hur mycket dummare ska det behöva bli egentligen? Det är ju liksom ingenting att diskutera om. Det finns mekanik i botten. Det finns ekonomiska grunder i det valutafinansiella systemet. Konsekvenserna av det. Det moderna kriget består vad det består av. Man behöver inte hålla på och tjattra om alla dessa jävla kulisser. Det är bara att skita i. Och det är till och med sådana här fantastiska människor som har kommit på att Donald Trump, han är... han företräder den djupa staten då i det här. Och man kan väl säga så här att det tyder väl på en sällsynt begränsad uppfattning om hur underrättelsetjänstkollektivet är konstituerat och hur det fungerar. Vilka parter som gör vad, vilka strukturer och så vidare som krävs för att kunna verka på olika sätt i de här delarna. Och ja, inte fan alltså. Det blir bara löjligare, och om ni undrar så när det börjar bli för mycket sån där evja, då åker de direkt. Alltså även om det åker många namn. Så om ni ska svara på trollen, så ta en ny kommentar. Svara inte under, för de tar alltid första kommentaren va. Och tänker att då ska man bli rädd och sudda alla andra. Det blir man inte alls, det ska jag meddela. Man bara tycker de ska krypa ner under stenarna igen. Det är bara för tramsigt helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga, att hålla på och kleta på de här yviga kulisserna hit och dit som förklaring på associationsretorik alltså, och associationsargument, det är, men man ska nog med fördel tänka efter lite på varför man gör det ena eller andra och vem som faktiskt har utnyttjat vad och vem över tid i det här. Men som sagt, alla är inte så intresserade av det där. Det är de inte. Av olika anledningar. Allt det här, det handlar om upplysning. Men nu är det många som kommer med lösningar hur man ska få makt. Är det inte bra? Ja, vad fint. Ja, lycka till. Men då lär de få stänga mycket av internet också. För det lär bli mothugg om man säger som så. Så är det också. Vägen går genom upplysning. Till vidare upplysning och ledning. Den går ingen annanstans. Det går inte genom att rösta sig fram i det här systemet. Med den här typen av upplägg på processen i valet. Det går inte. Eventuellt skulle man kunna fatta det redan tidigare. Det vill man inte. Det verkar precis som man är ute efter att konstituera någonting eller konservera någonting. Eller hur? Det verkar lite dumt. Det kanske man ska ge fan i. Och ja, det är många som tycker det här verkar jättebra att börja fortsätta, eller fortsätta med det här systemet. En som... inte tycker det här har varit så bra, det är Mike Pompeo, för detta utrikesminister i USA. Han är lite seriös. Han säger att Xi Jinping, han är också seriös. Speciellt när det gäller det här med att slå in huvudet och slå folk blodiga då i huvudet. När det här, de som håller på och mobbar och trakasserar kineser, det får vara slut med det nu.
Och de flesta klarar ju av då naturligtvis, vad kan det här röra sig om för några? Den retoriken får ju anses vara rätt så hyfsat känd nu i alla fall. Och ja, vilka huvuden det kan gälla, det tror jag faktiskt många förstår nu i det här. Och ja, de här huvudena är ju vad de är då naturligtvis. Och det är samma huvuden som är globalistiska då, kan man säga, globalistiskt sinnade. Och de å sin sida blir aldrig berörda av någon som helst kritik ifrån de parter som finns representerade, eller partier som finns representerade i Rosenbad, alltså horhuset. Slump eller inte. Men att ställa sig upp, och kan man säga så här att det är ju inte exakt så att man ser alla de här yvighetsministrarna som flashar runt här nu i olika trådar och så. Det är ju inte, man ser ju inte dem adressera det här något särskilt mycket. Med den här globalistfamiljen, är det inte så? Nej. Och den är ju rätt så insyltad. Det uppfattar ju resten av jorden i en ganska så snabbt växande omfattning, skulle man kunna säga. Men våra egna här, det är bara vi stänger ut invandrarna, då jävla händer det grejer alltså. Då försvinner den här jävla ackumulerade räntekostnaden som Andreas Cervenka är tvungen att erkänna existerar. Då försvinner den nämligen bara. Och den här gör inga, ställer inga krav på tillväxtkrav så där. Det gör inte, utan det allting bara fixar sig. Allt den här teatern som är att det är kosmetika för att dölja ekonomin i det här. Det vill de inte veta av. Det vill de inte. De vill ha sin kuliss. De vill tycka att det är invandrarnas fel. Ja, ja. Bögarnas fel sjöng ju någon en gång. Och som sagt, det fanns väl en tanke bakom det. Ja, så är det ju. Det här är bortom patetiskt för länge sedan. Och det är lite skamligt att vi behöver fortfarande hålla på och tjata om det här. Det borde vara uppenbart för faktiskt alla nu. Och det är inte så att de här situationerna som uppstår runt om i landet, som kommer i medierna och får medial täckning, att det saknas strategisk opinionsbildningsplanering kring dem. Det är alltså, kom igen nu. Det finns ju inte på en karta i det här. Alltså så dumma är de inte. Och alla som säger att de är jättedumma och de är så ointelligenta och hej och hå. Ja, det är ju ett ganska svenskt sätt att uttrycka sig på, skulle man kunna säga. Då. Självföraktet lyser ganska mycket. I Italien, ett gammalt fint land där Ericsson har funnits i storleksordningen 103 år. Ja. Där är det lite rörigt på Vatikanen då, i Vatikanen, och ja, det är 10 personer som är åtalade då av Vatikanen i så att säga, ja, penningtvättssammanhang då. Och det här är ju en historia som går naturligtvis minst lika lång tid tillbaka som närvaron hos Ericsson, när man tillsatte då, ja, eller Volpi di Moseratas tillsatte Benito Mussolini och allt det här som har, ja, vi har tjatat om det många gånger. Och ja, den här fina verksamheten som Vatikanen har bedrivit så förtjänstfullt har ju inte alls renderat något lidande, och de har inte alls hållit på med oegentligheter. Inte det minsta. Och Bernardino Nogara är ett annat namn ni kan kolla. Och det kommer ju sitta ihop då naturligtvis med Tyskland, och det finns en planering bakom det här såklart. Och det är ingen slump att axelmakterna blev just de blev i de här sammanhangen. Och man kan säga så här att kopplingen till samma gamla vanliga globalistfamilj gällande de här tre länderna har aldrig varit obetydlig. Alltså, det är bara så. Det finns en gemensam nämnare hela tiden. Och som sagt, familjen Hirohito, de hade så att säga stående prenumeration på Serafimerorden då. Det var ju tjusigt, vad är det? Ja, naturligtvis. Och allt med det med
kärnvapen och kalla kriget och så vidare, atomvapnet och det här. Men det har ni också hört mig säga miljoner gånger. Jaha, Dr. Anthony Fauci, han blev ju utnämnd till då humanist, ja, årets humanist alltså. Och det vet jag ju inte exakt om det ser så där jävla bra ut. Och nu gäller det ju att sopa ihop det här med de här olika institutionerna som uppenbarligen bedriver opinionsbildning för att stötta upp det här systemet och förtroende för det här systemet. Fast det är genomrötet. Det är vad det handlar om. Vi är ju nere på den nivån där precis allting går att knyta ihop hela tiden och se var det passar någonstans. Ur vilket perspektiv i förhållande till de olika sekvenserna som omger det här. Det är bara så. Det är liksom, någon har tänkt till här nu och därför blir det som det blir. Och det ser ut som det gör just därför. Jaha. Det är dags att lyfta på historiens slöjor naturligtvis. Det har till och med då Kungliga biblioteket som annars har haft vad man kan kalla ett för ett rätt säreget beteende ur en rad olika, ja, ska vi säga, demokratiska perspektiv kanske. Och om man tar då till exempel Ture Nermans häfte och det här och vad som står där. Och fick man inte kopiera, om det var en massa sådana här mystiska hyss man hade för sig med det där under väldigt lång tid alltså. Nu har hur som helst miljontals historiska nyheter då kommit till KB:s arkiv. Och man kan väl säga så här att det om något skulle man väl kunna se som en rätt så betydande, så att säga, parameter ur ett folkbildningsperspektiv kanske. Om man ska få en mer korrekt återgivning eller bild eller optik av den historia eller den verklighet som har förevarit. Det kan man väl ändå säga, va? Det kan man väl ta som ett ganska tydligt tecken på att, inte ens ett järtecken utan ett verkligt tydligt tecken på att det här, att det kommer nu i det här läget. Ja, det är som det är. Och vi får ju väl bara konstatera, det är väl märkligt att man har haft tillgång till de här grejerna tidigare. Och valt att inte. Någonting har ändrat sig alltså. Faktiskt. Och här hemma försöker man naturligtvis slå mynt av olika. Man måste ju hålla, så att säga, bilden igång ändå trots allt. Då får man ju försöka laga efter läge då. Eller ta vad man har, som Kajsa Varg sa då. Och Trump bör oroa sig då. Och han är orangehårig och dum helt enkelt. Och några måste hålla igång det här lite grann. Det. SVT får ju ganska ofta nu bära ett riktigt jävla skitlass alltså i den delen. De ser ut som kompletta idioter bara vad man gör nu. Men det är inte så att de slipper undan. De måste fortsätta med det också. Människor måste få optiken klar för sig i det här. Och jag vet inte. Det är väl inte så mycket att säga om det där. Och däremot trodde vi faktiskt när med nationaldagen igår. Så det var ju ett fint läge då att kanske då, så att säga, öppet förklara, så att säga, amerikansk självständighet ifrån Old Sweden då för New Sweden då. Men det vart ingenting av med det och det var lite tråkigt tyckte jag. Men visst, det kan ju vara så. Och vi vet inte heller vad som är sagt i olika sammanhang. Det kanske inte passar ur alla perspektiv att dra det här för snabbt. Det är ju som sagt en avvägning hela tiden vem som gör vad parallellt i sekvenserna. Det är mycket som ska tajmas helt enkelt. Vi har en situation där när protesterna blir för högljudda, då svarar man med att göra protesterna illegala, säger Greta Thunberg i Independent. Ja, det är ju för sig sant. Men hon har glömt bort vilken sida av staketet hon står på. Men det missar inte alla. Så är det också. Så, vad ska man säga?
Det är allvarligt med Coop-attacker då, och vi får väl hoppas att det är så att folk kommer på vem ska vara ansvarig för vad. Ska vi ha centraliserade system på det här viset? Är det här kanske främst till exempel de här med rabatter och såna här grejer när man registrerar köpen och så vidare? Är det till för kontroll kanske egentligen, eller finns det något annat syfte med de här grejerna? Är det till för medborgarnas fromma, eller vad är det frågan om? Alla de här insatserna där det säljs den här datan på bulk kanske, eller rent utav, alltså. Kan man göra så kanske att man kan mäta mot till exempel marknadsföringskampanjer vilka effekter man får, alltså rakt av på säljsidan, alltså. Kan det vara så? Ja, man vet ju inte. Det skulle kunna vara att någon har tänkt på det här, faktiskt. Man vet ju inte. Efter 153 år sista man kvar på sockerbruket. Och det är lite intressant det här med Svenska Sockeraktiebolaget. Inte riktigt. Men ja, hur som helst. Det här med sockret och hanteringen av det. Alla vet vad det där för med sig. Hur har det använts, med vilket syfte, vem har tänkt vad och varför i det här? Varför har Coca-Cola så himla liten fabrik i Jordbro? Den är ju jättepytteliten, alltså. Varför har de inte en stor? En ordentlig rackare istället. Ja, det är ju perfekt helt enkelt. Sockrets historia, det är innehåller en hel del saker att fundera på i det här. Alldeles säkert på det viset. Jaha, och i Ryssland är man sådär måttligt entusiastisk till att ta coronavaccinet. Man tycker då att myndigheter och sådär, alltså, det är inte fan. Det behöver inte betyda att det är något bra, alltså. Nej, det behöver ju inte det. Det är ju det, att det inte behöver det. Det är själva grejen. Ryssarna vet att man inte kan lita på makten. Och ja, vi har litat på makten då. Och för annars skulle ju någon ha sagt något. Och det har ju blivit jättefantastiskt. Och vi är världens bästigaste land. Med både Stockholms byråkrati och Stockholms skola. Och ja, ett och annat litet syndrom ovanpå det. För säkerhets skull också. Som man nästan kan få diagnos på eländet numera. Och ja, vad ska jag säga, det var väl ändå passande att den som sätter diagnoserna är dotter till den som myntade begreppet då, om man säger. Det kan man ju tycka är lite sådär kanske, och det behöver ju inte ha varit med det. Det var bara tur helt enkelt, det var ingen som tänkte. Jaha, Bill Cosby gör en dokumentär och den är nästan klar, och han tänker återkomma till scenen. Ja, vad ska man säga? Den är nästan färdig tydligen. Jaha. Vad konstigt. Han borde i alla fall ha visat kännedom om branschen. Så han har ju suttit här också. Men han borde ju ha haft liksom vilka egentligen figurerade i de här sammanhangen. Han har nog inte så kanske tänkt så att fortsätta där han slutade. Eller så att säga, det han åkte in på de här grejerna. Det tror jag inte. Nej. Alltså det är något annat då. Vad kan det vara? Ja, det lär ju beröra ämnet i alla fall, det är helt säkert. Det är helt säkert. Och ja, han kanske vet något, helt enkelt. Och det kan ju vara värt att tala om det, faktiskt. Så mycket annat än det är det svårt att se att det kan vara, faktiskt. Det är lite bra. Ja, Madame Solberg i Norge alltså, hon har ju ett väl tilltaget halsmått, fast det är ju mellan valkarna då de här vassa taggarna sitter på en vajer eller motsvarande då, så det ser man inte riktigt. Men ja, det är ju delta-virus i coronavariant då, höll jag på att säga. Men det sprider sig snabbt i Norge, och det gör ju att det fördröjer allt här. Som sagt, Skandinavien är vad det är. Det handlar om optiken. Det handlar om att folk ska förstå att Skandinavien inte är paradiset på jorden när det gäller moralisk utveckling hos människor.
men att det utan snarare är någon form av, ja, det själsliga armodets saltöken eller något. Ja, och det gäller ju över den här delen då sådär. Och ja, vad ska vi säga? Resten av världen har inte råd med det längre. Det har vi sagt så många gånger så det är inte klokt. Jag vet inte egentligen. Det är som inte, allting är ändå bara detsamma nu. Och det kommer ändå landa där det, ja, ska landa. Och i och med att man till och med vidgår nu att det här som tidigare var ett begrepp som jag hade hittat på själv. Sa man då det här med skuldmättnad. Så även om det faktiskt finns på andra språk då. Så ja. Nu när det är, då gör det ju gällande då liksom att då kan de sluta tjattra om de här yviga kulissvarianterna, för de har liksom ingenting med saken att göra. Det är ingenting att babbla om. Det ena är matematik, det andra är något jävla tyckande om det ena och det andra, och helt, ja, ska man säga, sakligt sett grundlöst. Är det inte raser så är det någon annan jävla indelningsfantasi alltså. Men ekonomi är vad det är. Informationshantering är vad det är. Och kinetisk militär verksamhet är vad det är. Och det moderna kriget pågår hela tiden i det här. Och så har det varit väldigt länge. Och sen kan man ju hålla på och springa runt med de här flaggorna och trollhattarna och fräsiga, ja, vad det nu är för någonting. Det kommer inte hjälpa. Det spelar ingen roll. Men som sagt, den här covid-identiteten, den är vad den är, och man vill gärna inte släppa det nu här i Sverige. Man vill gärna hålla kvar i det här. Vad ska man prata om annars nu? Det går inte. Det finns ingenting att prata om. Hela upplägget är vad det är i den delen. Civilrättsexperten. Ja, farlig utveckling om allt som är sant får spridas. Mårten Schultz. Ja, vad ska vi säga egentligen? Han är väl kanske någon form. Han är inte särskilt lik Dennis Töllborg, om vi uttrycker som så. I sina åskådningar, i alla fall inte vad de gör beskrivning av, så kan man väl kanske ärligt säga att det. Men ja, vad ska vi säga? Han har en uppgift i det här. Han är inget moraliskt geni. Det är ganska snabbt att konstatera. Han är tämligen filosofiskt materialistiskt orienterad, kan man ju säga. Han, ja, han fyller kriterierna för en god Stockholmsbyråkrat helt enkelt. Och sen är det inte mer med den saken. Han har inte skrikit lungorna ur sig över de problem som den före detta amerikanska säkerhetsrådgivaren uttrycker sig uppleva. Och han har inte heller skrikit någonting om, ja, den juridiska situationen i Baltikum som finansieras av en viss given stiftelse och så vidare och så vidare. Det är så i all oändlighet. Sådär. Och det är ju inte så bra kanske för honom. Framgent, vad vet jag. Väntad ekonomisk kollaps på grund av skuldmättnad, tycker ju Andreas Cervenka. Och vad ska vi säga? Det är klart att det är det. Den är ovillkorlig. Dessutom. Det kan inte bli på något annat vis. Det finns inget annat. Och varför? Ja, det har vi förklarat så många gånger nu så att vi lägger inte tid på det helt enkelt. Och vi kan väl säga så här. Alla som säger att de har förklarat det här, de får gärna visa upp var deras förklaringar finns någonstans. Peka på de artiklar eller vad det nu är de påstår att de har gjort över tid. Det kan man säga så här. Och det får man nog tillstå att det var påfallande ensligt i den öken av andra. Mm. Det är många som sa något där inte. Nej, men nu har de tydligen gjort det då. Och ja, men vi är så glada om de visar upp vad de har sagt och gjort och så vidare i det här. Det verkar mera vara någonting annat som ligger bakom det påståendet då. Nya regler ska ge kortare häktningstider och vad ska vi säga? Det är klart att åklagarmyndigheten tycker det är jättejobbigt. Man har hållit folk häktade, ja, hur länge som helst, och det är olika typer av människorättsorganisationer har ju anfört
högljudd kritik mot det här beteendet som Sverige har bedrivit under ja, hur lång tid som helst. Det är dags att, och man kan väl säga så här, att det är inte direkt så att svenska advokatkåren eller ja, det är också prestationsverksamhet i och för sig då, men ja, i alla fall, det är inte så att de har skrikit lungorna ur sig över det här. Men till saken hör ju då att en av de ganska så att säga, otrevliga avarterna som finns inom det svenska rättssystemet, det är ju det där med att advokater och rådmän och domare och så vidare gör upp det här bakom ryggen på klienter till helt och hållet. Och där deras egen så att säga, nytta inte spelar en obetydlig roll i sammanhanget. Så, det är lite så otrevligt. Och inte alls särskilt lyckat. Helt jävla värdelöst faktiskt. Jaha, vad ska vi säga? Ny lista, Sverige är nu världens 9:e rikaste land. Och pengar är fortfarande räntebelastade skulder och den här räntekomponentens närvaro på det nominella värdet där, ja, det gör ju att det skapas ett tillväxtkrav. 100 kronor går inte att betala tillbaka med 100 kronor i den meningen, utan det krävs en räntekostnad ovanpå det. Det måste bli mer pengar, måste existera i systemet alltså, för att det ska gå att betala räntan. Och det går alltså inte att cirkulera sig i kapp det här. Hastigheten på pengar var ju en sån här gammal grej man försökte med. Det gills inte. Det argumentet är lika dött som verksamheten i en svensk politikers pannlob, skulle man väl kunna säga. Nu kommer tiden då allt färre kommer få allt mer att förklara för allt fler. Det kan man ju säga. Det kan man säga. Det är alldeles sant. Och många kommer tycka det är väldigt, väldigt festligt att få vara med om det här nu. Det ska bli riktigt roligt, säger många, och se fram emot och förklara allt det här och varför de har gjort som de har gjort liksom, och fast de har anfört ja, det ena och det andra. Det blir ju kul. Vi unnar dem den glädjen helt enkelt att få bidra till den allmänna upplysningen för första gången. Eller så kanske de inte gör det. Jaha, det är naturligtvis en jävla massa ståhej kring verksamheten i USA och vad som händer där, och ja, som sagt, det kommer att vecklas ut, det kommer att komma i exakt rätt skede i förhållande till andra perspektiv och vad som sker i sekvenserna inom ramen för dem då. Och det är som sagt svårt att bedöma var någonstans det här. Man vet var det kommer sluta någonstans, men det är svårt att se vilken ordning eller spelordning som blir den exakta följden i det här. Vad är det bättre att det händer först där? Eller bättre att det händer först där? Eller ska det vara parallellt? Ska det i sin tur, relationen däremellan, ställas i förhållande till ytterligare perspektiv? Och så vidare och så vidare och så vidare. Och det är det här med korstabuleringen hela tiden. Jaha, vad ska vi säga? Det är många som tycker att svenska rättssystemet är toppen och domstolarna mejlade fel personer. Och ja, jag vet inte, allt sånt här, det är ju så att säga förtroendeskapande verksamhet för det svenska rättssystemet. Och ja, vilket håll förtroendet går, det är ju som det är med den saken. Och ja, give or take, höll jag på att säga, men nej. Det är i alla fall trevligt att se att i USA så har då Donald Trump kört igång en liten kampanj. Han åker runt och pratar lite grann och det är väl rätt populärt, skulle man kunna säga. Är det ju. Och av en anledning. Det är klart att många känner ju ett lugn nu. Man förstår att det här kan bara sluta på ett sätt. Det kan inte gå på något annat sätt. Det måste bli som det är sagt. Och det handlar ju nu bara om att minska friktionen till dess att man når det givna målet. Att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket för att det ska vara läge att släppa något som gör att folk blir benägna att göra en förändring i det här. Och så vidare och så vidare. Jaha, LinkedIn har haft en liten dataläcka och jag vet inte, jag har haft LinkedIn väldigt länge och jag har aldrig haft någon nytta av det och tycker det är
sådär helt enkelt. Det är ju lite, ja, vad ska man säga, inte det en uppenbar, ja, snokfunktion så vet jag inte vad alltså. Men fine, de kanske tycker att det är roligt eller någon tycker det är roligt, jag vet inte. Muthärvan har nått Erikssons topp nu. Det är ända uppe på Börje Ekholms nivån. Han som inte ser någonting framför sig samtidigt som han står i brygga, ska väl tilläggas då till hans försvar. Men ja, det blir ju lite som det blir nu här med Börje och hans grejer. Han sitter ju dessutom i Alibaba och jag vet inte om det är så jävla lyckat med avseende på de här inslagna skallarna som man från Pekings sida säger sig se framför sig. Ja, ja. Från 2012 minns vi i alla fall så här att Ericssons dotterbolag i Panama betalar 1,75 miljoner dollar i böter till USA för affärer med Kuba. Böterna ingick i en uppgörelse med handelsdepartementet i Washington. Ericsson i Panama bröt blyga 262 gånger då mellan 2004 och 2007 mot de regler som USA tillämpar i sitt handelskrig mot kubanerna sedan president John F. Kennedys tid för drygt 50 år sedan, alltså när man trissade upp det kalla kriget. Och vilka som vann på det tror jag nästan alla kan räkna ut och komma ihåg nu. Det är nog bra. Och det är samma gäng som var där i Italien med Ericsson och ja, det här vanliga nu vet jag. Ja, och det är väl, ja, Ericsson i Panama, ja, de sände skadad telekomutrustning från Kuba för reparation i USA, det var vad man sa i alla fall då, och dolde då varifrån utrustningen kom. Det är ju lite sådär speciellt kanske, men det kan vi komma ihåg. Och Schweiz är ett annat land då, och som historiskt innehaft många mandat som skyddsmakt då, varför är det så intressant? Och det vart ju neutralt också då. 1815. För att skydda amerikanska intressen i Iran 1981 övertog Schweiz den stormade amerikanska ambassaden i Teheran. Uppgifterna då, som den hade då. Då är en amerikansk intressesektion inhystes i den schweiziska ambassaden. Irans intressen i USA skyddas av ja, Pakistan. Ja. Och det finns ju by the way ett annat svenskt bolag i det här Pakistanet. Då ska man kanske komma ihåg då att representera amerikanska intressen i Kuba. Ja, det är ju lite speciellt sådär alltså. Mm. Även om de amerikanska intressesektionen har vandrat självständig byggnad med amerikansk personal styrs den på pappret av Schweiz. Alltså. Ja, ja. Och Schweiz representerar även Kubas intressen i USA. Kom igen nu alltså. Annika Falkengren. Schweiz. BIS. Alltså regleringsbanken, telekominfrastruktur, Baselregler, Åsa-Nisse. Det här är inte kärnfysik nu alltså. Det är ta med fan öppet så det räcker och blir över. Ja, nu i alla fall muthörvan har nått Ericssons topp då. Och ja, men när Ericsson då 19 tvingas pröjsa det här bötesbeloppet och mutskandalen så blir ju Börje helt rasande där i bryggan som inte såg dem framför sig va. Men det kanske berodde på att han tittar bakåt när han står och tittar och upp och ner sådär. Ja, jag vet inte. Hur som helst, det skulle aldrig hända igen. I själva verket hade historien bara börjat nystas upp då. Och bolagets renommé och varumärke är skadat, vilket i allra högsta grad påverkar ledningen. Det konstaterar SvD:s näringslivsreporter Jan Almgren. Men de juridiska kvarnarna mal vidare också efter Ericsson betalade $1 miljard efter en uppgörelse med amerikanska justitiedepartementet som alltså tog kontrollen över Ericsson där den 10 november 2019. Jag tror vi har pratat lite om det här faktiskt tidigare. Men det kom ju precis som skuldmättaren i kapp nu här. Och jag vet inte exakt vad det är som är kvar sen och bevisa eller såna här grejer. Det syns ju redan vad det är för något. Men, och det är då, i det läget som man kanske istället för att hålla på och tjattra och knastra om de här yviga jävla kulisserna kanske ska ställa sig frågan varför i helvete är det då ingen? Om det nu är så här verkligen, så att de till och med är tvungna att skriva så här i hormedierna. Hur kommer det sig då att ingen jävla sagt något tidigare? Reaktionen var ju klockren på Cervenka i den delen. Ja, direkt, det kom ju direkt. Kom han på det igår eller? Såg han en gudssyn i förrgår eller i natt eller? Vad var det som hände?
Det är ju ingenting som har ändrats. Vad är det som har ändrats sedan 31 när det infördes egentligen? I grund och botten. Då, alltså då visste man vad det skulle... Det skulle rulla lite luta, det visste man ju. Och det var frågan om man skulle sminka grisen för att hålla ut så länge som möjligt. Och det har man gjort. Oj, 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 oj. Det är både Restylane och Botex på den grisnöllet alltså. Mm. Så är det ju. Ja, vad ska vi säga? Det är jävligt ruttet. I Indien, där är det indiskt. Det är i Norrland också. Ja. Tusentals fick falskt vaccin i Indien. Okej? Okay. Jaha. Ja, det är ju väldigt speciellt. De har satt upp vaccinläger och använde tomma covid-vaccinbehållare som fylldes med någon annan lösning. Ja, ja. Men, som sagt, det handlar om optiken. Så skulle någon aldrig göra det här. Någonsin ens. Finns inte en möjlighet helt enkelt. Så. Och ja, president Trump, han frågade då häromdagen på ett sånt där rally. Och är det någon som egentligen vet vem som styr Biden? Först och främst kommer ju då kinesiska kommunistiska partiet att komma upp i linsen. Men. Den djupa staten finns i Kina. Den djupa staten finns i det kinesiska kommunistiska partiet. Tro inget annat. Tro ingenting annat. Jaha. Det är som sagt, det är kanske Kina, men Kina skyller ju sin tur på ett fåtal svenskar som ja, dessutom ett nationellt amerikanskt säkerhetsintresse. Ja, och så var det ju det här med New Sweden, USAs första delstat. Ända fram till idag har vi sådana som Jennifer Granholm. Fantastiskt. Fantastiskt. Jaha, Ebba Busch, hon erkänner förtal. Jag vet inte om det där är någonting att lägga tid på. Det är ju så att de inte adresserar de frågor som de rätteligen borde adressera i något som helst sammanhang. Och därför är de egentligen inte någonting att bry sig om. Det gäller hela riksdagen och den verksamhet som bedrivs där. Det gäller alltså att upplysa människor istället om hur verkligheten ser ut. Så behöver vi aldrig mer bry oss om vad de här håller på med. Då kan man organisera det här på vad man nu vill organisera det på för sätt. Och det är ju upp till människor själva att bestämma det, hur de vill organisera det här. Och så vidare. Det är helt klart egentligen. Och ja, Ebba Busch Thor, hon får väl hålla på med sitt, kort sagt. Det är inte mycket att bry sig om alltså. Jag är säker på att hon har en förståelse för det här med skuldmättnad som förmodligen inte imponerar helt enkelt på det sättet. Jag kan ha fel, men det är i alla fall en känsla sådär. Och Luxemburg har en sjuk, eller covid-sjuk, då premiärminister. Och Luxemburg är ju ett jävla speciellt ställe alltså. För de som har varit där känner igen det, så ja, det är lite udda. Det är inte så att man känner så här producerar de mycket realekonomiskt mervärde. Det är liksom inget intryck man får om man säger så här. Alltså det är helt säkert. Det är helt säkert. Faktiskt. Det är rätt så klent med det intrycket skulle man kunna säga. Och ja, det har sina olika skäl. Som sagt, titta igenom det där med skuldmättnaden. Det är ju en helt fundamental grej att kunna och känna till. Och det sägs ju då, eller sades förr i tiden då, att ungefär 2,5% av en befolkning hade förmåga att förstå det här svåra abstrakta tänkandet. Och då kan man säga så här, det säger en del om den utveckling. För nu är det ju inte frågan om några jävla 2,5, det är massor med folk som begriper det här.
Eller i vårt fall säger att de begriper det, så hur det egentligen är. Hur som helst, det där är inte särskilt komplicerat alltså. Ja, en ytterligare pålagd kostnad till en bestämd, eller ett bestämt nominellt belopp. Ja, det blir ett större belopp det. Ja, det är fantastiskt svårt. Omöjligt att förstå. Det är lite diskussioner kring det där med hangarfartyget som man hittar en ritning på. Det är lite speciellt faktiskt. Och där kan vi säga så här att den här fina William Forbes Sempill, som är mycket samhällsgrann människan, bra kille. Nu är vi väl kanske inte helt säkra på det här, när det här exakt är daterat, det här, de här ritningarna. Men i alla fall så värt är att notera att han var inblandad i det här med Japans anfall mot Pearl Harbor. Alltså, hur gick det där till egentligen? Och så att säga, vilken logistik låg till grund för vad i det här utvecklingsskedena? Och han fick ju faktiskt en Nordstjärneorden sen sedermera då 1956. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Det skulle kanske vara trevligt att veta vad det kan egentligen handla om. Sådär. Och det kan det nog göra. Som sagt. Vi har länge tjatat om det här med Villa Kassman och det här med ryska artefakter och så att säga klenoder och kulturföremål. Hur de här fördes ur Ryssland av inte minst då svenska intressen, eller det var ju globalistintressen redan då naturligtvis, men hur som helst, hur de här tsarfamiljens olika smycken och juveler fördelades ut över då borgarskapskungarna över Europa och de här kungahusen då. Och ja, det här har ryssarna, att det var tidigt på den bollen alltså på 80-talet där, och hade börjat plocka tillbaka de här olika föremålen då, köpa tillbaka dem. Och ja, det var väl en grannlaga uppgift kan man säga. Men så vitt det är känt så har det väl gått rätt bra på det viset. Naturligtvis, svenska staten har inte varit så här supernöjd med den typen av verksamhet, och det kan ju möjligen bero på att man förr eller senare kommer komma fram till vad som egentligen försiggick i Villa Kassman, och ja, vem vet hur egentligen det ser ut om man tittar riktigt noga där omkring och i, och kanske framförallt under skulle man kunna säga. Vem vet, det kanske finns saker som uppdagas i ljuset av verkligheten. Det är ju inte exakt så att det saknas anslag för något sånt. Så är det ju inte. Ja, och det har varit en och annan tiara på driven, och det finns en del riktigt speciella historier i de sammanhangen kring de här tiarorna och olika falanger av ryssar då till exempel, som har velat lägga rabarber på de här, för de har ju då ganska så att säga värdefulla kan man säga. Och ja, som sagt, och vem vet, det kanske rent av leder fram till någon form av ja, ska vi säga statschefsmord, inte bara när det gäller Romanov-familjen då, utan det kanske finns fler statschefsmord som kan kopplas till den här typen av verksamheter. Mm. Och de här tiarorna kanske, och jag vet en dagbok som var på driven också en gång från den här, ja, Katarina Store då, sådär. Ja, alla västerländska allierade är nu störtlyckliga. Zelensky, ja, han tycker att Nord Stream 2 är ett vapen emot Ukraina och Europa, och han kräver ju liksom att nu jävlar måste våra allierade vänner här, de måste torpedera det här projektet. Naturligtvis är ju alla allierade vänner väldigt nöjda med det uttalandet, för de tycker det är speciellt bra och lägligt nu alltså att bli osams med Ryssland. Det tycker de är en fin idé, alltså bra initiativ av Zelensky, som alltså som sagt spelar det här spelet på ett föredömligt sätt och vet exakt vad han gör. Och ja, det är inte mycket att diskutera helt enkelt. Och ja, med det kära vänner, så är väl den här varma dagen, mysdelen i vårt fall, till ända. Och
Och vi får väl se vad som händer under närmsta dygnen. Och nu blir det ju en del olika inlägg här på den här kanalen. Och ni ska som sagt ett stort tack för att ni gör det ni gör. Och ni ska ha ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ett stort tack naturligtvis för telegramtjänsten. Det är en speciell tid i mänsklighetens historia. Och som sagt, gå inte bort det. Tänk på vilka komponenter det moderna kriget består av. Tänk vad skuldmättaren innebär för betalningsmedlet. Och betalningsmedlet finns i betalningsinfrastrukturen, som i sin tur finns inom ramen för telekominfrastrukturen. Det här handlar inte om frimicklande judekonspirationer med rymdödler och allt sånt där som de försöker kleta på oss. Och alla människor som förespråkar den typen av påkletningsargument och det här, de får gå för att bli skäligen misstänkta att ha ett lite tvivelaktigt uppsåt. Så får vi nog säga i det här ändå. Nu kommer det en väldigt, väldigt varm sommar. Alldeles, alldeles säkert blir det väldigt, väldigt varmt. I en eller annan bemärkelse eller ur ett eller annat perspektiv. Så är det också. Och ja, det är oerhört trevligt att se hur bra det här blir. Och nu går det ju så att säga lite, ja, de värsta lökarna, de visar sig inte först alltså. Det är ju inte så. Det är när man skalar den här så ser man att det är ruttet inuti. Det är nu det kommer komma fram vilka som är vad och varför de gör vad de gör. Och det är bara så det är. Och så måste det vara. Och det är bara att hålla grundstumt i den uppfattning av verkligheten som man faktiskt har. Och inte göra avkall på den. Man kan ha fel, absolut. Och då får man göra om och göra rätt. Men inte värre än så. Men att sitta och säga en massa saker eller argumentera som att nej, men de hittar på något. Ja, vad hittar de på då? Ja, det vet jag inte, men de hittar på något. Alltså den här typen av retorik. Eller att det är den här lömska gänget. Ja, vilka är det då exakt? Vilka individer är det då? Ja, det är... Och så vidare. Så jag känner igen det där. Det är så. Och de här minfälten med pedon och hela det där alltså. Det finns pedofili helt säkert, är det så alltså. Men det är också jävligt mycket därför som det väl läggs ut en hel del falska grejer också. För att åstadkomma rätt massmord på pianister här helt plötsligt. Säg ett ord fel i det här sammanhanget så då, förr eller senare så. Då är det dags. Ja, med det kära vänner då så får vi väl önska en trevlig måndag och hoppas att det går lika städat till vidare som det har gjort och inte blir några sådana här jättedramatiska övningar. Så, okej, då hörs vi på onsdag om inte annat gives.